Nämen tjena allihopa, Adess här och välkommen till min setup-video. Ja, ni har säkert inte sett hur det ser ut hemma hos mig. Riktigt. Men i alla fall, det här är min monitor, min datorskärm, min main datorskärm. Det är en BenQ-skärm. En BenQ XL2420. Det här är ingen batteri kvar på mobilen nästan. En 2420T. Nice, nice. Headset hänger där. Lite grejer. Och där är mitt headset. Mycket fint. Siberia V2. Jag har kommit tillbaka till Siberia V2. Jag hade ett orange förut. Men jag köpte nytt ganska nyligen. För att jag tycker att liksom, jag har en massa olika konstiga headset. Men Siberia har alltid varit bäst. Faktiskt. Här är någon skitskärm. Dell. Jag kommer få en till av sån här. En till sån här liten fyrkantig skärm att sätta där bredvid sen. Ganska snart faktiskt. Och här borta. Här kan ni se en högtalare från Creative. Jag har två stycken. Och en sub där nere. Nere där. Fast den ska vara nere där. Men den är egentligen där. Eller den är där nu. Och här, popfilter. Jag vet inte riktigt vilket märke. Kanske så på. Nej, jag vet inte. Någonting, något billigt skit. Och sen här har vi min skönhet. En jättin. Ja. Sen här är min 4G-router från Tele2. Kan få upp till 120 megabit på den här. Mycket nice. Razer Acrossa tror jag att det är. Kallas det här tangentbordet. Och RAT7an. Yeah. Med ett SteelSeries. Sån här musmatta som är så här. Ja. Mjuk. Mjuk musmatta. Sen här. Här har vi mitt Wacom. Jag tror Inferno eller vad fan heter. Ja. Så här. Ritplatta. Med. Penna. Jag vet inte varför jag gör så här, men med en penna. Så går vi ner hit. Jag vet inte om jag ser så mycket. Jag kan försöka ta hit en lamp. Om det går. Sådär. Här var det massa sladdar. Här är Netgear Switch. Soft. Man måste koppla in lite mer grejer som Xbox och allt sånt. Här är min fina dator. Jättefin. Den är inte så fin på den här sidan tycker jag. Men på den här sidan, den är jättefin. Stickers och grejer. Yeah. Fick allting på DreamHack. ja, en Attec. Chassit på en Acer Aspire X3990. Så det är soft. Om vi kan ställa upp den här lampan igen. Den här lampan, det är... Nej, skor. Jag vet fan. alla de här gaming grejerna som jag har runt halsen och sånt har en till här rocket. Ja, det var nog det. Och där är en cola också och där är min fot. Ja, två fötter. Och min sköna stol. Så jävla soft. Ja. Det var det. Hej då allihopa.